Om vi ska säga någonting om framtiden, det kommer ju enormt mycket nya behandlingar om man tittar, jag menar både inom myelomområdet och ja, KLL-området. Vad kan man säga om det, infektioner och nya behandlingar? Jo, men alltså det är rätt oprövad mark. Många av de här behandlingarna har ju bara funnits under några år. Om vi tar de här mer selektiva hämmarna som BTK-inhibitorer till exempel, eller PI3 kinase-inhibitorer, så lär vi oss ju nu vilka typer av infektioner man får. Och det är helt klart att man får infektioner, och det verkar vara så, i alla fall för BTK-hämmarna, att det är under de första halvåret som man är mer infektionskänslig. Där kan man också hos enstaka individer få svampinfektioner som sätter sig i CNS och sådana mycket svåra saker att hantera. När det gäller CAR-T-celler så blir det ett enormt potent sätt att släcka ut hela B-cellsystemet. Så man har ju ingen antikropps, man får inga antikroppssvar överhuvudtaget under en sån behandling. Plus att det kan vara en ganska tuff effekt när alla tumörceller, eller väldigt många tumörceller, dör på en gång och man får cytokine release syndrome och sådana saker. Så att det här är en period där vi helt enkelt lär oss mycket om den typen av biverkningar som man ser. Cecilia, kan du säga någonting om det här, hur man ska tänka som hematolog vid monitorering utav patienter med infektioner under pågående behandling? Ja, jag vill börja med att säga att vi ser ju, vi som behandlar de kroniska hematologiska sjukdomarna som myelom och KLL, att överlevnaden har ju förbättrats så fantastiskt mycket de senaste åren, som gör att vi har ju en hel del patienter som har gått i behandlingar i kanske över 10 år. Dessa patienterna har kanske en kumulativ effekt av sjukdom och behandlingar på sitt immunsystem som man får räkna in när man ska planera nästa behandling. De kanske har ganska trött immunsystem helt enkelt. Och vi ser också en hel del opportunistiska infektioner även hos patienter som inte är under just aktiv behandling men har väldigt avancerad sjukdom. Så det är någonting som man får överväga, som vi kanske inte har tänkt så, eller haft chansen att uppleva helt enkelt, att våra patienter lever nu så mycket längre. Så att vi måste övervaka patienter med svängande feber eller transaminasstegring med CMV och EBV-virus. Vi måste misstänka andra opportunister som svamp och virus mycket mer, eftersom vi ser att patienter med hypogammaglobulinemi och myelom och KLL, de fortsätter att utsöndra virus trots att de får behandling. Det vill säga att de blir inte av med sin covid, de har kroniska virusinfektioner och går hela tiden och släpper lite virus och blir liksom aldrig av med dem. Och därför måste vi sätta in mer ambitiös behandling än vi är vana vid. Och hur ska man tänka kring pågående behandling under en virusinfektion? Avsluta behandlingen eller trappa ner eller fortsätta, eller var går gränserna? Ja, det är väldigt svårt att lämna ett enda svar på det, för att det är ju lite beroende på hur viktigt det är att ge den antitumorösa behandlingen. Det kan vara så att patienten inte har så mycket annat val, så då är kanske dosreduktion som gäller. Men annars så försöker vi ju göra behandlingspauser så att cellgifter och immunterapier och annat kan göra en paus så att patienten får chans att hämta sig för att kunna bekämpa infektionen. Så det skulle jag säga var huvudregeln, är att vi försöker att pausa i ett fas där patienten har åtminstone febrila infektioner. Och sen så får man också ta ställning till dosen på nästa uppstart, om det är så att man verkligen ska gå i högsta dosen, utan kanske gå in med lägre dos nästa gång. Återigen, tänka på då inte avsluta all behandling på en patient som inte har något val, eftersom här får man väga riskerna mot att fortsatt behandla för grundsjukdomen och väga det mot risken för infektioner hela tiden. Har du något tips som du tänker på?
Man kan väl säga generellt att om man tänker att man ska sätta in till exempel gammaglobulinbehandling, så ska man göra det hos patienter som verkligen behöver det. Det gjordes ju en stor studie på 80-talet när man tittade på, som publicerades i New England 1988, när man tittade på effekten av att ge gammaglobulin. Och man fann då att det var viss effekt på infektioner. När man sen räknade hälsoekonomiskt på det där, ytterligare en artikel av Jane Week som kom också i New England i början på 90-talet, så fann man att effekten var kanske inte så fantastisk. Däremot när man sen har gjort uppföljande studier så kan man säga att det är svårt att visa på ett överlevnadsvärde, för att då behövs väldigt stora patientgrupper. Det är ändå relativt få som dör av sina infektioner på det sättet. Och så då har man kunnat säga att jo, men man har ändå kan ha en bra effekt som det verkar av att ge den här typen av preparat. Men de man ska välja ut ska ju då verkligen ha en antikroppsbrist. Och i sådana fall så får man titta på antingen då genom att vaccinera och se om de höjer sina antikroppsnivåer mot till exempel pneumokocker med en faktor 2. Eller om de har väldigt låga totala immunglobuliner så att de ligger under 4 gram per liter. Den typen av patienter kan då komma i fråga, men det ska inte vara så att man behandlar alla bara efter en diagnos. Avslutningsvis, om vi ska bara försöka, vilka symptom anser du att man som läkare ska vara mest observant på, Cecilia? När det gäller immunbristiga patienter så utvecklar de ju inte alltid de helt typiska symptomen. Det kan vara hudinfektioner som inte ger bölder, det kan vara att de inte får feber trots att de har uppseglande sepsis. Så det är väldigt viktigt att ge akt på allmäntillståndet hos patienten. Jag slår ett slag för allmän triagering även på mottagningarna, att det är inte så dumt att ta ett blodtryck, mäta en andningsfrekvens eller en POX. Om du har misstänkt om att det är en infektion som hotar patienten. Så det är en bra början, tycker jag. Sen får man inte glömma då att patienter som vi kanske förut inte har brytt oss om att behandla med tillväxtfaktorer, eftersom de har en lättare neutropeni nu, kanske har så många faktorer som är problematiska med immunsystemet, så att alla behandlingar hjälper. Det vill säga att vi ska vara mer aktiva och ambitiösa med att ge GCSF. Vi ska följa neutrofila. Vi ska följa serumelforesen och se om det utvecklar sig en hypogammaglobulinemi. Och följa eventuellt också virus och monitorera det på immunterapier. Så att mitt allmänna budskap är att vi måste bli lite mer ambitiösa, eftersom nu har vi väldigt, väldigt bra patientbehandling för dessa sjukdomar. Då får vi inte låta dem dö i någon botbar komplikation. Stort tack, Cecilia. Är det någonting du vill komplettera med, Edvard? Nej, egentligen inte. Jag tycker nog att mycket har sagts här. Man ska som sagt vara observant. Vi tycker att det är viktigt att man odlar för att ta reda på också vilket infektiöst agens som patienten bär på. Vi brukar också be patienter att föra infektionsdagbok för att man ska få en bättre överblick och se om man då har en återkommande infektion eller en längre konstant infektion. Och jag kan väl säga att när vi tittar på våra primära immunbrister så har vi sett det att vissa av de här läker aldrig ut sina infektioner fullt ut, utan man kan ha en stam av hemofilus influenza som återkommer kanske en gång varje halvår. Och genom att vi har typat den här så vet vi att det är exakt samma stam som kommer tillbaka. Det vill säga, de här patienterna kanske aldrig fullt ut läker ut en infektion som normala individer gör.